Är jorden platt? Det ska vi ta reda på idag. Människan trodde länge att jorden var platt, och även fast det finns tydliga bevis för att jorden är rund, så finns det ändå folk idag som förespråkar att jorden i själva verket är platt. Och de som är mest kända för det här är Flat Earth Society, som grundades 1956. De menar helt enkelt på att jorden är platt, som en skiva. Och istället för att jorden roterar runt sin egen axel, så är det istället universum som roterar runt oss. Det menar alltså på att vi är centrum för hela universum. Men hur kan man tro att jorden är platt i dagens samhälle? Kan jorden verkligen vara det? Vi ska gå igenom 5 stycken problem med detta påstående. Dag och natt. Hur fungerar det på en platt jord? På vår jord så roterar jorden runt sin egen axel. Och den sida som solen lyser på för tillfället har dag, och den sida som faller i skugga har natt. Det här känner vi nog alla till. Enligt plattjordare, som vi nu kommer kalla dem i resten av videon, så är solen och månen i själva verket endast 4800 km ifrån oss. Solen och månen roterar runt oss på det här sättet sett ovanifrån, och det skulle alltså förklara dag och natt på en platt jord. Problemet med det här påståendet är ju att om du har ett objekt som solen som lyser åt alla håll, hur kan ljuset bara ta slut helt plötsligt? Borde inte ljuset täcka hela ytan? Nummer 2. Stjärnhimlen. Vi ser ju olika stjärnbilder i norr på jorden mot vad man gör i söder. Men om jorden var platt, borde vi inte alla se samma stjärnbilder? Nummer 3. Vattnet. Jorden täcks av 70% vatten. Var tar det här vattnet vägen på en platt jord? Borde inte vattnet åka ut över kanterna? Nej, för enligt plattjordare så omringas jorden av en 45 meter hög isvägg som täcker hela skivans kanter. Varför har ingen sett isväggen, och varför kan man inte resa dit? Svaret man får från en plattjordare är: väggen vaktas av militären och tillåter ingen, varken flyg eller båtar, att resa dit. Nummer 4. Bilder från rymden. Alla bilder som vi har idag på jorden från rymden kan man ju tycka är väldigt starka bevis för att jorden är rund. Till exempel den här bilden som togs av besättningen på Apollo 17 när de skulle resa till månen. Är inte det bevis för att jorden är rund? Nej, inte om du är en plattjordare. De säger att alla bilder som är tagna från rymden är fake. Ihopsatta, datorgjorda, fejkade bilder. Allihop. Allt för att lura oss att jorden är rund. Och även fast Elon Musk skickade upp en bil i rymden förra året, så var det enligt dem också fake, skapat i ett datorprogram. Nummer 5. Gravitation. På jorden så dras ju allting mot jordens mitt. Så oavsett var du står på jorden så kommer du alltid att dras mot mitten. Även månen påverkas av jordens gravitation och håller månen i en omloppsbana runt jorden. Men hur fungerar gravitation på en platt jord? Enligt plattjordare så finns det ingen gravitation. Det är ett påhitt. Istället så finns det en kraft som accelererar jorden uppåt, vilket får oss att hela tiden dras nedåt mot jorden. Man skulle kunna dra hur många fler exempel som helst på att jorden är rund. De flesta av oss är nog överens om att den är rund. Och eftersom alla andra planeter i vårt solsystem är runda, varför skulle just jorden vara platt? Elon Musk sände ut en finurlig tweet om just detta 28 november 2017, där han skrev: "Why is there no flat Mars society?" Alltså, varför finns det ingen som påstår att Mars också är platt? Han fick ett svar från självaste Flat Earth Society, de själva, och de skrev: "Hej Elon, tack för frågan. Till skillnad från jorden så har Mars observerats att vara rund." Vad tror du? Är jorden rund, eller är den i själva verket platt?
Om du tyckte att det här var intressant, prenumerera gärna på den här kanalen, gilla den här videon och sprid den gärna vidare till dina vänner. Tack för att du har lyssnat!